vann matchen mot Ljungskile så skulle det första allsvenska guldet för Halmstads del på 18 år vara klart. Det är många som har velat att Halmstad ska vinna allsvenskan och bli svenska mästare istället för Göteborg. Ja, IFK Göteborg har ju dominerat den allsvenska fotbollen under de senaste åren och visst kittlar väl det hos en del med en förändring. Det brukar ju vara på det sättet. Och vi ska börja på Gamla Ullevi. Blåvittrandiga IFK Göteborg började bra i kylan på Gamla Ullevi. Sjätte minuten, Sebastian Henriksson in till Per Karlsson. Och framme vid mål, Emanuel Tette i mål. 1-0 och IFK upp i serieledning. Det är fortfarande 0-0 i Halmstad. Ett mellanting mellan skott och passning från Per Karlsson sitter perfekt för Emanuel Tette som gör sitt femte allsvenska mål. Och Blåvitt fortsätter att spela bra. Niklas Alexandersson med inlägg som tar på handen på Kristoffer Andersson. Per Karlsson får skottläge, men det blir bara hörna av det. IFK Göteborg har 1-0. Hur är det i Halmstad? Halmstad och en fantastisk fotbollsfest. 14 184 åskådare, säsongens bästa publiksiffra. Halmstad bollklubb mot Ljungskile. Fredrik Ljungberg anger tonen, tar sig in i straffområdet, blir av med bollen, vinner tillbaka bollen och avslutar själv anfallet. Nära. Fredrik Ljungberg, livande landslagsspelare. Men det är en temposvag matchinledning. Det är kallt, det är något spänt, till och med nervöst. Och Ljungskile ligger och väntar på kontringar. Den första kommer efter 13 minuters spel. Och det är Mattias Gravem som får chansen. In i straffområdet. Fredrik Andersson i ryggen. Gravem faller. Men det är ingen avblåsning för straffspark. Och det är en svårbedömd straffsituation. När Gravem faller eller fälls. Ljungbergs löpvilliga mittfältsattacker fortsätter. Men det är svårt för Halmstad att skapa målchanser. Ljungskiles försvarsspel fungerar bra. Och halvvägs in i den första halvleken. 0-0 på Örjansvall och Halmstad inte längre i serieledning. Bara två. Tillbaka i Göteborg, 23 matchminuten. 17-årige debutanten Kristoffer Andersson spelar fram Magnus Powell. Som pangar in 1-1 bakom en överraskad och felplacerad Sören Järrelöv. Järrelöv som ersatte avstängde Thomas Ravelli. Fin träff av Powell som var en ständig oroskälla för IFK-försvaret. Powell bjuder på lite akrobatik efter målet också. Helsingborg ser till att Halmstad går upp i topp igen. Tillbaka på Örjansvall i Halmstad i solsken och minusgrader och i ett Halmstadsanfall. Mats Liljenberg. Framför mål Peter Fock. Men också Ljungskiles målvakt Peter Antonsson. Fortfarande 0-0 och Tom Prahl, Halmstadstränaren, ger nya order. Vi går till den 27:e matchminuten. Inga farliga målchanser från sitt Fredrik Ljungbergs skott i matchinledningen. Peter Fogt hålls i på mittlinjen och får frispark. Den tar Stefan Silakovic väldigt snabbt till Magnus Svensson som ser Mats Liljenberg. Och då ser vi också 1-0 för Halmstads bollklubb. Nu är Halmstad tillbaka i serieledning. Liljenbergs 14:e allsvenska mål. Han går upp i delad ledning i skytteligan nu. Tillsammans med Salin och Mattiasson. Mats Liljenberg. Och han är inte offside. Han är helt i linje med sista Ljungskile-försvarare. Och det är 1-0 till bollklubben. Så här såg Prahl-målet från den andra sidan, så att säga. Mindre än 2 minuter efter ledningsmålet får Prahl jubla på nytt. Lång boll från Tommy Andersson. Nickskarp Peter Fogt. Stefan Silakovic förbi Antonsson till 2-0. Stefan Silakovic. Han som sköt 3 mål när han stabiliserade IFK Göteborg på sensommaren. Fantastisk balans. Men Silakovic gör sitt femte allsvenska mål den här säsongen. Och en vältajmad nickskarv utav Peter Fogt. 2-0 till Halmstad. Och Halmstad tar över mer och mer. Fredrik Ljungberg spelar fram till Fogt. Ny friande nick. Och Fredrik Ljungberg ser till att Peter Fogt får en målchans också att avsluta med fötterna. Peter Fogt, en av Halmstads 3 forwards och inblandad i nästan allt i den första halvleken. Frispark Halmstad, 7 minuter kvar till halvtid. Fogt är där. Och Liljenberg får en chans till 3-0. Och till ett 15:e allsvenskt mål i år. Men det är 2-0 i halvtid. Är det klart nu? Ja, det, himmelen är blå och så vidare. Men om du menar matchen så är det inte klart alls. 2-0 är en bra ledning, men det är ingen garanti för seger. Här gäller det att kämpa hela matchen ut.
Nu spelar IFK Göteborg för andra platsen. Slutminut första halvlek. HIFs Magnus Powell dras ner av Teddy Lucic. Ingen frispark. IFK kontrar istället. Niklas Alexandersson väl avvägd passning till Mikael Martinsson. 2-1. Martinsson som inte spelat mycket i år gör sitt andra allsvenska mål. Sven Andersson hinner inte med i svängarna. 2-1 till IFK Göteborg. Och det är resultatet efter den första halvleken på Gamla Ullevi. IFK dominerar i den andra halvleken, men Helsingborg kontra bra. Tilltagsne 17-åringen Kristoffer Andersson igen. Magnus Powell, Peter Wibro, helt fri med målet, gör förstås mål. Med 12 minuter kvar att spela 2-2. Det sista allsvenska målet på Gamla Ullevi för i år. Matchen slutar alltså 2-2. Efter fyra raka serieseglar blir IFK Göteborg tvåa i allsvenskan. 2-0 till Halmstad efter den första halvleken på Örjans vall. Ljungskile ute efter reducering. Och den första reduceringschansen har Mattias Molin. Målchansen för Ljungskile 11 minuter in i den andra halvleken. Men det är Halmstad som kontrollerar skeendet. Peter Fock till högerbacken Mikael Gustafsson. Farlig offensiv utflykt. Och Fock och Liljenberg hittar nya kombinationer. Liljenberg 1-0 målskytten. Frispark Halmstad mitt i den andra halvleken. Mikael Gustafsson, högerbacken, slår frisparken. Och mittbacken Jesper Mattsson slår sig fri. Fäller Wålemark och sätter 3-0. Mattssons fjärde allsvenska mål. HBK 3-0 nu på Ljungskile. Saken är klar. Himlen är blå. Och guldet snart HBKs. Liljenberg, ja, han försöker ju att vinna skytteligan på egen hand. Ska det bli ett 15 mål också? Liljenberg på väg mot Ljungskile och Peter Antonsson. Men den här gången stänger Antonsson buren. När det är 5 minuter kvar av matchen har Stig Nilsson fått på sig guldhatten. När det är 3 minuter kvar gratulerar Ljungskiles tränare Elro Mattsson Tom Kral till SM-guldet. Ljungskile däremot tvingas lämna allsvenskan. Matchen slutar 3-0 till bollklubben. 3 poäng och det tredje SM-guldet i klubbens historia. De två tidigare var 76 och 79. Halmstads bollklubb, svenska mästare. Vi har utvecklat försvarsspelet så att vi har blivit väldigt säkra bakåt. Håkan och backlinjen har efter halva juni inte släppt in mer än 13-14 mål på 25-26 matcher. Men det finns fler förklaringar. Prags mod att spela med 3 forwards. Det höll också idag. Ja, det gjorde det. Det såg tufft ut i början, men... men vi var lite nervösa, jag tror, första 20, men sen efter 1-0 sen var det ju ingen snack om saker, tycker jag. Och du kunde bidra med en flygande ring. Det var ett perfekt inlägg från Magnus. Jag trodde först skulle hinna springa i fatten, men jag var tvungen att slänga mig. Med den dominansen i svensk fotboll som Malmö och Göteborg har haft de sista 20 åren så får man verkligen vara glad och tacksam för att man får vara med i det här sällskapet. Vinna från Rosens pokal. Halmstads bollklubb gör det. Svenska mästare i fotboll 1997. Det är 18 år senast. Men Stig Nilsson kommer ihåg texten till guldsången. Det är den sista dagen som allsvensk fotbollsspelare för Tommy Hacke Andersson. Det kan också bli den allra bästa dagen om allt går som det ska. Det känns ju lite speciellt att göra det. Det är ju min sista match i karriären och... har vi då chans att vinna guld, så att det är lite speciellt. Du måste ha funderat nu rätt mycket över den här matchen. Jo, det är klart man funderar lite grann, va. Det är ingen vanlig match, så att säga. Normalt sett, vi har spelat 25 omgångar nu och vi leder, Ljungskile ligger sist. Normalt sett är vi ett betydligt bättre lag än dem, va. Men en sån här match idag, det finns inget givet. Det blir en cupmatch karaktär på det här. Efter en ganska sen och bastant frukost, det gäller att stå sig i stort sett ända till matchen vid en promenad med familjen och föräldrarna ut med havet. Någon form av aktiv rörelse måste man ju ha så här. Så att någon promenad eller en cykeltur brukar det bli. Vad pratar ni om? Nej, lite allt möjligt. Mina föräldrar ju, träffar ju inte dem så ofta. De bor ju en bit härifrån, så att det finns ju en hel del att prata om. Inte så mycket fotboll, lite grann kanske.
Sen en stunds avkoppling hemma igen och strax efter klockan ett kommer Hacke till Örjans Vall. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Vad har du här? Här har vi köpkortsmacken. Ja, det tar vi igen. Lite kaffe. Lite lättare med, va? Ja, det finns ju... Är det kaffe där inne, Magan? Ja, det står kaffe där inne. Nu pirrar det ju lite i kroppen. Man ser ju oerhört mycket fram emot detta. Och det ska bli enormt roligt. Det här med att det pirrar, det går ju att få två nivåer på det där. En som gör att man blir bättre och en som gör att man blir sämre. Känner man skillnaden? Nej, det gör man ju inte, va? Jag menar att... vet man inte för man kommer ut på plan, va? Men visst blir det precis den klang- och jubelföreställning han drömt om. Halmstad gör mål. Gör mål igen. Och ytterligare en gång i andra halvlek. Och Hacke, han rensade som han brukar. Men bara för att kammen inte ska växa för högt så tar vi med hans enda miss också. Men vad gjorde den? Sista matchen blev ändå den allra bästa för Halmstads lagkapten. Helt makalöst. Fan, så aldrig spelar en match med. Fast synd att han slutar nu när vi hittat en som kan ta över dansandet från Ravelli. Och sången. Göteborgs guldtrend, alltså bruten. Halmstad nya svenska mästare. Här kommer reaktioner från Göteborg. Störst, rikast men inte längre bäst i landet. Visserligen fanns en miniatyrkopia av von Rosens pokal på Gamla Ullevi, men det krävdes ett mirakel av Ljungskile om det skulle bli ett femte SM-guld i rad. Bakom back! Det kanske hänt större under och tränaren Mats Jingblad tidigare i Halmstad hoppas förstås. I 20 minuter IFK Göteborg svenska mästare, men det blir bara silver. Laget som av somlingen numera kallas Halmstad Norra för tränaren och tre spelare kommer från HBK. De vinner, de tog fler poäng än oss och de vann fullt välförtjänt. Som gammal HBK-are, kan du känna någon glädje över det? Nej, kan jag tyvärr inte göra. Ingen alls. Jag känner ju glädje med dem givetvis, men det är klart för våran del så är det väl inte så glädjande. Men de har gjort en bra säsong och inte haft sådana svackor som vi har haft. Och det är väldigt avgörande till deras fördel. Ja, Robert, grattis till SM-guldet. Ja. Man är inte så glad för det, men nej, det är roligt för grabbarna i Halmstad. Du känner själv ingen glädje? Nej, det är som att spela med Göteborg. Man ville vinna guldet här, så det är lite ledsen eller lite soligt. Man får försöka leta något positivt i det här. Att man liksom kan på något sätt börja om och ha någonting att jaga igen istället för att vara ständigt att jaga. Och vi ska jaga. Vi är också nämligen till bottenstriden som vi ägnar en stund nu. Nu vet vi att Ljungskile alltså åkte ur, men vilket lag skulle följa med till division 1? Degerfors mötte Öster och var tvungna att vinna. Västerås hade Örebro hemma och vi börjar på Arosvallen. Bosse Pettersson, den tredje tränaren i Västerås i år. Uppgift att fixa kvalplatsen. Vi fick ju en lite injektion med våran seger senast mot Helsingborg borta och vi har absolut en tro att vi ska fixa det här nu. Västerås med avgörandet i egna händer mot Örebro med chans på tredjeplatsen och UEFA-cupspel. Västerås frispark efter 10 minuter, snabbt omhändertagen av Patrik Eriksson Olsson. Och 1-0, Niklas Larsson, som valde rätt tillfälle att göra sitt första allsvenska mål. Frispark Örebro 7 minuter senare, Arnor Gudjonsen. Touchar såväl mur som målvakt Stefan Berglund. 8:e målet för säsong. Kvitterat.
i delad skyttetopp. Och på språng här, Dan Salin. Det var hårt och svårbemästrat på Arosvallen, där VSK utan avstängda mittfältaren Anders Sjö och Johan Svensson och med Jan Rödlund och Anders Nilsson på skade- och sjuklistan skapade betydligt mer än sportklubben från Örebro. Einar Bräckan där. Och i anfall direkt efter, Stefan Berlin och Thomas Andersson. Patrik Larsson, slutminuter av första halvlek. Bräckan har chansen igen. Västerås borde ha kunnat utnyttja åtminstone någon av chanserna. Plan är ju som en månkrater. Va? Den är stenhård och det är mycket tuber som är småfrusta. Så att det är inte lätt för spelarna. Men jag håller med dig. Något mål till hade ju känts bra. Va? Men det kan vi nog göra i andra. Och andra är mindre än en kvart gammal när Stefan Berlin springer i fatt. Och ifrån Sigge Jonsson och tänder VSKs segerhopp på nytt. Berlin som visat stor form i höst. Det var hans fjärde seriemål. 2-1 till Västerås och en helsäker kvalplats. Målskyttarna Berlin och Larsson i samarbete efter dryga halvtimme. Örebrohörna i den 37:e minuten av andra. Gudjonsson in mot Thomas Andersson. Och inhopparen Johan Wallinder gör sitt allsvenska debutmål. 2-2 och det blir slutresultat på Arosvallen. Det kan räcka till en tredje plats för Örebro. Det räcker definitivt till kvalspel för Västerås. Många ogillar när vi använder ordet ödesmatch, men det är svårt att låta bli om en match där båda lagen riskerar att åka ur det allsvenska sällskap de båda tillhört i 29 år. Stora Valla med röda Degerfors mot blåa Öster. Österspelarna började med att leta efter skor, tätt smådobbat istället för de vanliga skorna när det var hårdfruset underlag. Svinkallt på Stora Valla. Det var både vantar på och overallbyxor på flera håll. Förutsättningarna var att Öster skulle klara sig till kval med oavgjort. Degerfors måste vinna för att inte ramla ur direkt. Och de halkande österspelarna som mest fick slå ifrån sig i början hade Hans Eklund det svårast. Men han bytt skor en gång till, så lägger han fram en fin passning till Andreas Ottosson. Det är det första farliga anfallet i matchen och det sker efter en halvtimme spel att Öster bortalaget tar ledningen med 1-0. Och Östers lilla klack är förstås salig på Stora Vall. I halvtid är Degerfors ur allsvenskan, men in till andra halvlek kommer det röda laget med mycket starkare offensiv, fler man i varje anfall. Här är ett sådant i andra halvleks andra minut. Inlägg av Mikael Mortensson. Bollen når Ulf Ottosson och han tvingar fram en hörna. Hörnan är farlig. Paul Lundin räddar. Den blåa muren är tät. 2 minuter senare får Degerfors anfallslusta framgång, fast på ett mycket oväntat sätt. På den här långbollen blir det oenighet mellan Mark Watson och målvakten Paul Lundin. Och bollen går på Marino Ramberg och in. Degerfors utjämnar. Marino Ramberg har gjort sitt första mål för säsongen. Och oj, så viktigt det är. Men Degerfors behöver seger. Pressar på. Byter högerback Mikael Mortensson mot Andreas Johansson, anfallsspelaren, och vänsterbacken Rickard Larsson mot nian Milutinovic där. Och Milutinovic har inte varit inne på planen med några sekunder för han tar vara på den här bollen från Olof Mellberg och spelar in till Thomas Olsson som 10 minuter från slutet ger Degerfors ledningen med 2-1. Degerfors är på kvalplats och Öster är ute ur allsvenskan 10 minuter före slutet. Degerfors anfaller nu med allt som finns. Och det finns många där framme. Det finns också många där bak när Öster replikerar. Men det är få som är försvarare. Öster har också förstärkt framåt förstås. Sätter allt på ett kort. 88:e minuten. Kristoffer Klo lyfter in bollen. Lasse Johansson nickar. Och lagkaptenen Niklas Persson slår in utjämning 2-2. Vilken kalldusch för Degerfors. 2 minuter från slutet tappar man totalt den allsvenska chansen. Perssons mål ger den poäng som i sin tur inhoppar tränaren Bo Axberg och hans Öster
kvalspel. Axbergs kollega i Degerfors däremot får se fram mot division 1. Vågar man påstå att Degerfors blir ett starkt division 1-lag i alla fall? Ja, det tycker jag vi borde bli. Det är en liten konstig förändring i bedömningen gentemot allsvenskan. Men jag tycker faktiskt vi har ett hyggligt allsvenskt lag också. Ni har kontrakt med spelarna framöver, eller? Ja, det har jobbats med det en tid här och det är klart att några har velat avvakta, men det bedömer jag som att kontraktsituationen är under kontroll i klubben och det gäller att titta vidare och möjligheten att ta sig tillbaka direkt med det här laget, även om en av två spelare kanske skulle försvinna, bedömer jag som väldigt goda. Degerfors har alltid kommit tillbaka förut. Ja, det har de gjort. Det är någon gång tog det rätt lång tid, men det får vi hoppas att det inte ska göra denna gången. Det blev förstås reaktioner i Västerås på det här. Ja, det är underbart nu. Det är så skönt att klara det här. Vi jobbar hårt för det nu. Stark vilja på planen. Tvivlade ni någon gång på att ni skulle greja det? Nej, när de gjorde mål då känns det lite tungt ett tag, men vi klarar det ändå, så det är skönt nu. Hur mycket sneglar du på anslagstavlan? Ingenting faktiskt. Häcken motståndare i kvalet? Ja, det blev tydligen så. Och, man kan ju naturligtvis tänka lite Djurgården, Häcken, och det är de frågor jag har fått. Jag tror att när man har kommit så här långt så spelar det mindre roll. Nu gäller det att, så att säga, klara av andra halvlek och den andra delen. Första delmålet är gjort och vi har kvalitet att klara av det här nu. Det är helt säkert. Heja Västerås. Malmö och Örebro stred om en UEFA-cupplats. Örebro har ju redan, nu som vi sett, tagit en poäng. Det betyder att Malmö behövde en poäng mot AIK för att klara tredjeplatsen. 6000 åskådare på Malmö stadion får se Yxel Osmanowski. Ledningen av matchen, Claes Gren, AIKs målvakten, hade gått utanför. Frispark, Daniel Andersson, som petar till Tommy Jönsson. Han har ett bra skott. Björn Enqvist, på andra sidan, en helt fri Niklas Gudmundsson. Siktet var inte rätt inställt. AIKs bästa möjlighet, indirekt frispark i straffområdet efter en bakåtpassning. Och det här är lurigt spelat av Christer Nordin till Pascal Simpson. Jonas Vilmola i vägen. Andra halvlek var en straffsituation när Pirakaja springer omkull Yxel Osmanowski. Inte enligt domaren Karl-Erik Nilsson. Frispark med FF, Andersson till Hans Mattisson. Vad ren han var då. Osmanowski till Niklas Kindvall. Claes Gren bra med. Frispark Tommy Jönsson. Några centimeter från vinstmålet. Jonas Vilmola missar ju sen chansen. 0-0 idag räckte ändå till en tredje plats för Malmö FF i Allsvenskan. Drygt 6000 personer följde den allsvenska avslutningen på Ryavallen i Borås. Det gjordes ett mål och det kom i den 11:e minuten. Örgrytes Marcus Albeck hittade rätt bakom Elfsborgs Anders Boksjö. Albecks 9:e mål i år. Bra avslutning för Örgrytetränaren Kalle Björklund. Han gör sin nästa entré på Ryavallen som tränare för Elfsborg. Här har vi då resultaten från den sista omgången. Vi har sett alla matcher utom en. Och vi ska tala om då att IFK Norrköping och Trelleborg slutade 0-0. Sluttabellen i topp. Halmstad, svenska mästare 1997. Och ur serien Degerfors och Ljungskile. Vi ska titta på kvalskylten också. Nej, skytteliga naturligtvis först. Som delas av tre spelare. Mats Lidenberg, Halmstad, Christer Mattiasson, Elfsborg och Dan Salin från Örebro. Alla har de gjort 14 mål. Nu kommer kvalet. Djurgården möter alltså Öster på onsdag. Retur den 5 november. Häcken Västerås på lördag. Retur den 6 november. Vi kommer också komma i retur härifrån Örjansvall om en liten stund. Men nu ska vi tillbaka till Stockholm. Just så, det ska bli mer. Altar han sitt pund. På olika håll om att kvalitetsmässigt inte är så bra. Ja, det har varit lite si och så med kvaliteten tycker jag. Däremot måste vi ha plussat tränarna för. Jag tycker i år i alla fall att de matchat lagarna under match. Och förändrat till kanske 4-4-2 till 4-3-3 för att vända en match. De har spelat mer för 3 poäng i år.
Förra året tyckte jag det fanns en tendens till att vissa tränare var nöjda med den poängen de hade när de gick ut omklädningsrummet. Ja, och sen så kommer det mycket folk och tittar. Det publiksnittet ökar ständigt och det görs många mål också. Vi får inte glömma bort det positiva. Nej, jag tycker det har varit ganska positivt. Även om det blir svårt att hålla kvaliteten hög när vi tappar ut så mycket folk som gör. Inte bara de här profilerna utan vi tappar också killar som kanske inte tillhör det yppersta eliten. Tappar vi iväg också utan att säga att den är bossmandomen. Så det blir väldigt tufft för svensk fotboll. Men som sagt, ganska hyfsad allsvenska vi sett ändå. Malmö FFs Daniel Andersson gjorde höstens vackraste mål i alla fall enligt fotbollskvälls tittare. Daniel Andersson vann röstningen med den här kanonen mot Trelleborg. Grattis, för du har blivit framröstad som snyggaste mål. Kommer du ihåg det? Ja, mot Trelleborg. Ja, det var kul. Det var jätteroligt. Vänster eller höger? Vilken fot är det du föredrar att skjuta med? Höger, nej det. Kan inte med vänstern alls. Skulle du skjuta mer egentligen? Egentligen borde det, men jag får ju ta hand om rätt mycket defensivt ansvar här så att jag kommer inte fram så mycket i de positionerna, tyvärr. Vem som blir folkets lirare, det bestämmer du. För du som har tittat på Allsvenskan och följt fotbollskväll och varit på arenorna har säkert någon favorit. Och ni ska skriva in till oss på TV-sporten, vi ska få en adress här. 105 10 Stockholm och ni ska märka vykortet eller kuvertet med folkets lirare. Och resultatet presenteras vid den stora fotbollsgalan den 10 november. Vi brukar av tradition här på Fotbollskvälls redaktion ta ut ett eget lag av de allsvenska spelarna och det har vi gjort i år också och så här ser det ut. Håkan Svensson, Halmstad BK. SM-guld kräver bra målvakt, en sliten fras men sant, Svensson höll nollan 11 gånger. Andreas Jakobsson, Helsingborgs IF. Hyllad av Skåne-expertisen, brett register, elegant stil, skadeproblem stoppade landslagschans. Jesper Mattsson, Halmstad BK. Representant för Halmstads starka försvar, gotlänningens huvudspel gav också mästarna offensiva fördelar i fasta situationer. Mattias Tylander, Malmö FF. Snabb, brytsäker, kämpe, debuterade i A-landslaget, har en framtid där om han förbättrar och stärker sitt passningsspel. Stefan Pettersson, IFK Göteborg. Ger fotbollskvälls unga lag erfarenhet. 34-åringen är fortfarande en av seriens allra bästa. 10 mål, 3 målpass. Daniel Andersson, Malmö FF. Bländande speluppfattning, bra skott, U21-strateg, snart ordinarie i A-landslaget. Då blir han också rappare i steget. Fredrik Ljungberg i Halmstad BK. Suverän bollkontroll i hög fart. Nyckelfigur hos mästarna och i U21-landslaget. Större uppgifter väntar. Niklas Alexandersson i IFK Göteborg. Landslagsmannen är given. Poängproducent. 6 mål, 10 målpass. Bör lämna allsvenskan för ytterligare utvecklingskurs. Yxel Osmanovski, Malmö FF. Gjorde 10 mål. Kraften kommer med tiden. Snabbheten är redan på internationell nivå. U21 blir strax A-landslag. Mats Liljenberg i Halmstad BK. 14 mål delad skyttetopp med Dan Salin och Christer Mattiasson efter tröga år i Tyskland och Göteborg. Vilket lyft för Liljenberg. Andreas Andersson, IFK Göteborg. 12 mål före Milan-kontraktet i somras. Övergången gav blåvitt pengar men kostade förmodligen också ett missat SM-guld. Årets tränare Tom Prahl, Halmstad BK. Det går att vinna guld trots att spelarna har få landslagsmeriter. Det går med en skicklig tränare. Match i argentinska ligan i helgen mellan ärkerivalerna i Buenos Aires, River Plate och Boca Juniors. Diego Maradona har på grund av skada inte varit med i Bocas 5 senaste matcher men spelade nu första halvlek. River Plate gjorde 1-0 strax före och Boca 1-1 strax efter paus. Boca hörna i mitten av andra halvlek. Och segernick av Palermo. Efter 10 omgångar leder obesegrade Boca Juniors den argentinska ligan 2 poäng före just River Plate. Segermålet i repris.
Maradona, som märkligt nog får fortsätta spela fotboll medan hans advokater söker ogiltigt förklara kokaindomen, doping testades på nytt efter matchen. Manchester United leder Premier League efter hela 7-0 mot nykomlingen Barnsley. Efter en försvarsmiss gjorde Andy Cole det första av sina tre mål. Samme Cole förarbetade också matchens sista mål. Det sjunde som checken på Borski klackade in. United är en poäng för Arsenal som ikväll bara fick 0-0 mot Villa. I Tyskland gjorde Jörgen Pettersson sitt femte höstmål för Borussia Mönchengladbach. Laget strax ovan nedflyttningsstrecket. 1-0 hemma mot Leverkusen efter 10 minuters spel. Men frågan är hur Jörgens målgest uppskattades av publiken. Frispark Gladbach i näst sista minuten. Leverkusen har under tiden både kvitterat och tagit ledningen. 2-2 av lagkapten Patrik Andersson. Varför fick vi inte se det här under VM-kvalen? I slutsekunderna fick för övrigt Gladbach en ny frispark. Och den satte Andersson stolproten. Ja, det här var Halmstads tredje allsvenska guld. Och den som har åldern inne, minst de två första. Jag har kommit hem med ganska nya idéer. Jag har fått en fantastiskt bra tränare, Roy Hudson. Och han har betytt väldigt mycket för min del. Halmstad vinner allsvenskan genom två fina nickmål i den andra halvleken. Först är det Rutger Backe som gör 1-0. Och sedan är det Stefan Nilsson som definitivt säkrar det allsvenska fotbollsguldet åt Halmstad. 2-0. Hur pass roligt är det här nu? Det är precis så roligt som det ska vara. Lite ödmjukhet, men mycket glädje, mycket tacksamhet. Och för att allting har gått så bra för oss detta året. Hacke själv, och Hacke själv, det är någonting fint. Ge honom en lycka till applåd. Tack ska ni ha. Festen där pågår ett tag, men härifrån är det nu slut. Över till Stockholm och Katarina Sjöberg. Ja, och i Rapport i morgonbiti så kommer det att bli diskussion om svensk fotbolls framtid med bland annat IFK Göteborgs ordförande Gunnar Larsson i studion. Till sist två polisnyheter ifrån den nordamerikanska kontinenten. Världsrekordhållaren på 100 meter, Donovan Bailey, rapporteras ha undkommit oskadd sedan hans bil sladdade av vägen, voltade och fattade eld. Men han är åtalad för vårdslös körning och för att han smet från olycksplatsen. Och basketstjärnan Charles Barkley i Houston Rockets arresterades i Florida efter ett krogslagsmål i natt. Han släpptes mot borgen på sådär en 50 000 kronor. Lika hett kommer det inte att gå till här i SVT imorgon när Lilla Sportspegeln sänds i kanal 1 klockan 18.30. Och nu tar TV-sportens personal ett stilla och lugnt farväl. Grattis Halmstad, hoppas ni och era fans firar ert allsvenska guld i fotboll inom lagens ramar. På återseende.